Den som lånade ut sin röst heter det här programmet. Och pojken som lånade ut sin röst heter Johan. Det här är Johan. Det är jag som bestämmer när bilarna får köra. Och det är jag som bestämmer när bilarna måste stanna. Och knappen. Det är jag och knappen som bestämmer. Det är faktiskt bara jag och knappen som bestämmer. Nu blir det grön gubbe. Nu får man gå. Och alla chaufförerna i alla bilarna väntar på att Johan ska gå över gatan. Johan går inte alls över gatan. Han bara petar lite på sin knapp. Johan vet att någon ska säga: gå över nu då. Eller någonting ditåt. Men ingen säger något. Och gröna gubben verkar att ha hakat upp sig. Men nu. Nu kommer någon att säga något. Nu kommer någon att säga precis så där som de alltid säger. Säg det nu då, tänker Johan. Säg, gå över nu då. Gå över nu då. Men Johan går inte över. För nu blir det röd gubbe. Och inte heller tänker han på att han just lånat ut sin röst och sina tankar till en annan person. Istället går han hem. Och hem för Johan, det är gamla Enskede utanför Stockholm. Johan är 5 år och får egentligen inte alls vara så här långt hemifrån, alldeles ensam. Fast han hittar hem. Han hittar bra i de här krokarna. Hans mamma har dragit honom i barnvagn när han var liten, precis den här vägen, minst 100 gånger. Johan har också en dagmamma när hans riktiga mamma och pappa är på jobbet. Då lämnar de Johan till Ulla. Just här bor Ulla. Oj, där kommer hon. Ulla får inte se Johan. För han får inte vara ute i trafiken ensam. Idag har visserligen Ulla inte hand om Johan. För Johans mamma är ledig från sitt jobb. Och kan se efter Johan själv. Men det gör hon ju inte. Hon tror att Johan leker på gården. Men det gör han ju inte. Han har ju varit på lång promenad. Var har du varit? Kommer mamma att säga, tänker Johan. Hej Johan. Hej Johan. Varför frågar hon inte, var har du varit? Det hade jag ju kunnat berätta om bilarna som bara jag och knappen bestämmer över. Nu frågar hon nog snart var jag har varit, tänker Johan. Om hon bara visste. Var har du varit? Sådär ja. Så ska det låta, tänker Johan. Men han har ännu inte lagt märke till att han lånade ut sin röst för andra gången idag. Vuxna har sagt precis det som Johan velat att de skulle säga. Men han tänkte alltså inte på att det var hans röst de hade använt. Men det tänkte du på, eller hur?
Hur var det egentligen i gatukorsningen? Vad sa han i långtråden? Gå över nu då! Eller? Gå över nu då! Och mamma, hon sa väl? Har du varit? Med Johans röst. Ja visst. Det är bara du och jag som har upptäckt allt det här. Inte ens Johan själv. Men när han vaknar imorgon bitti kommer han att bli varse vad som hänt. Bli varse är detsamma som att man upptäcker eller förstår någonting. Så imorgon kommer Johan att förstå att han kan låna ut sina tankar och sin röst till andra människor. I alla fall i sin fantasi. Fantasi, det är något som är bra att ha. Och det har alla människor. En del har mer fantasi och en del har mindre fantasi. Johan har så mycket fantasi att Johans mamma brukar säga att Johan har livlig fantasi. Rosh, dags att sova nu. Jag tänker hitta på förbus imorgon då. Lägg upp en hel djungel. En hel djungel? Ja. Men hur ska du göra då? Stolar och bord och tegelag. Var ska du göra det någonstans då? Kuddar. Kuddar. Vad är kuddarna då? Det ska bli sjöar och blåa lakan ska bli vatten. Ska jag ta dina... Ska jag ta dina kastruller? Ska jag ta mina kastruller? Vad ska de vara? Och dina skor. Och mina skor? Vad ska skorna vara i djungeln då? Krokodiler. Krokodiler. Prajer. Flodhästar. Flodhästar? Får de plats tror du? De är så jättestora. Noshörningar. Noshörningar. Är de farliga? Ja. Vågar man gå nära sådana tror du? Nej. Klappar de på... På nosen. Och stånga. Vad ska jag göra mer då? Jag ska bygga palmer. Palmer? Ja, det finns det i djungeln. Och... Ska jag ta dina papiljoner och dina... Vad heter det? Mina papiljotter? Ska de vara med i djungeln också? Och... Vad ska de föreställa då? Med hjälp av sin fantasi får alltså Johan blåa lakan att bli sjöar. Och skor blir fiskar och krokodiler. Han låtsas det så mycket att det blir verklighet för honom. Jag skrattar då. Och din livliga fantasi. Godnatt med det. Men nu ska Johan sova. Och vi ska inte störa honom mer idag. Godnatt, Johan.